Vi ska läsa texterna för Kristi himmelfärdsdag och vi börjar hos profeten Jesaja, 61 kapitlet och från den 10:e versen. Och där lyder de heliga orden så. Jag gläder mig stort i Herren, min själ fröjdar sig i min Gud. För han har klätt mig i frälsningens klädnad och svept in mig i rättfärdighetens mantel. Som när brudgummen sätter turbanen på sitt huvud. Som när en brud pryder sig med sina smycken. För liksom jorden låter sina växter spira fram och en trädgård låter sin sådd växa upp, så ska Herren Gud låta rättfärdighet och lovsång växa upp inför alla folk. Vi läser också texten från Apostlagärningarna 1:1-11. I min förra skrift, kära Theofilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han togs upp till himmelen efter att ha gett sina befallningar genom den helige ande till de apostlar han hade utvalt. Han visade sig för dem efter sitt lidande och gav dem många bevis på att han levde när han under 40 dagar lät dem se honom och tala med dem om Guds rike. Vid en måltid med apostlarna befallde han dem: lämna inte Jerusalem utan vänta på vad fadern har lovat. Det ni har hört om mig. Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande. När de nu var samlade frågade de honom: Herre, är tiden nu inne då du ska upprätta riket åt Israel? Han svarade dem: det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som fadern i sin makt har bestämt. Men när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. När de hade sagt detta såg de hur han lyftes upp och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder hos dem. De sa: Galilea, varför står ni och ser upp mot himlen? Denne Jesus som togs upp från er till himlen, han ska komma tillbaka på samma sätt som ni såg honom stiga upp till himlen. Vi läser också den korta evangelietexten från Matteus 28:16. De 11 lärjungarna gick till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom tillbad de honom, men några tvivlade. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i faderns och sonens och den heliga andes namn. Och lär dem att hålla allt som jag har befallt er. Och se, jag är med alla dagar till tidens slut. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Är ni glada? En del ler lite. Det borde ni väl vara, visst. Vi läste ju från Jesajas 61 kapitel. Det är ett kapitel med glädje och lovprisning. Och varför det? Jag gläder mig storligen i Herren, min själ fröjdar sig min Gud, för han har klätt mig i frälsningens kläder och svept mig i rättfärdighetens mantel, som en brudgum med högtidsbindel på sitt huvud, som en brud som pryder sig med sina smycken. Guds frälsning skulle alltså vara för oss som smycken, som bruden stolt bär. De är så vackra. Om någon berömmer sig, han berömmer sig av Herren, att han känner mig, läser vi också. Vi skulle alltså alltid vara glada, vi som är Guds barn. Men vad består så Guds rike i? Då läser vi Romarbrevet 14:17. Guds rike är inte mat och dryck, utan rättfärdighet och frid och glädje i den heliga ande. Är vi då glada? Det borde vi ju alltid vara. Men det är ju så mycket elände i världen och inne i oss själva. Så kan man ju nästan tappa modet. Men det skulle man inte. Det var en man som hade ett bra svar när
Man frågar honom som vi kan göra när vi möter någon. Hur har du det? Hur är det? Så hade han alltid samma svar. Det var väldigt kort. Jag tror, sa han. Det var allt. Det var nog. Så kunde han vara glad mitt i besvärlighet eller sorg. Eller var ledsen. Jag tror. Det var allt. Det var det som var huvudsaken. Men det hade han sagt allt han behövde. Men så har vi en del feluppfattningar, får vi väl säga, i kristenheten. Det har varit så i somliga sammanhang, pietistiska sammanhang får vi kanske säga. Man skulle inte vara så glad. Man skulle se lite nedtryckt ut om man var Guds barn. Allvarlig. Det berättades ju så i något lästadions sammanhang. Inte för jag har stött på mer sura miner, höll jag på att säga, där än någon annanstans. Men i alla fall så skulle man där gå med lite böjt huvud och se lite betryckt ut. Det hade en liten gosse fått lära sig att så var det. Och så såg han en trött häst som stod och hängde med huvudet. Och så frågade han mamma, är han också lästadian? Nu tror jag kanske som sagt inte är typiskt för dem. Men det har varit en ton i somliga sammanhang. Man ska inte skratta. Bara le, sa en mor till sin lilla pojk. Och i en del sammanhang sa man när någon hade blivit en kristen att han hade blivit allvarlig. Och det är ju verkligen något rätt i detta. För det är så mycket allvar som skämtas bort i världen. Det är kanske så väldigt många gör med det eviga budskapet. Man skämtar bort det. Man tar det inte på allvar. Man behöver ta livet och frälsningen på allvar. Inte skämta bort det. Han har blivit allvarlig. Men Guds rike är alltså ett glädjens rike. Glädje. Vi möter den uppmaningen så ofta om vi söker i Bibeln. Redan Mose säger i andra Mosebok 15:2. Herren är min styrka och min lovsång. Han blev min frälsning. Han är min Gud. Jag vill prisa honom, min fars Gud. Jag vill upphöja honom. Det är glädjen som en syndare får uppleva när han blir försonad med Gud. När han får sina synder förlåtna. Det är en stor glädje. Det var en man som frälsningens ljus gick upp för en sen kväll. När han vaknade på morgonen så drog han från gardinerna från fönstret och så tittade han ut. Och så såg han världen. Och han sa, jag har aldrig sett en så vacker värld i hela mitt liv. Aldrig. Den såg naturligtvis ut precis som vanligt. Men nu såg han den med nya ögon. Han hade ju blivit levande själv. Och så såg han en levande värld, kan vi säga. Det är ju det vi läser om också hos profeten. Att träden till och med klappar i händerna för Guds barn. En levande skapelse. Jesaja, han beskriver ju i sitt 35 kapitel hur ödemarken och öknen ska blomstra och jubla. De ska se Herrens härlighet och vår Guds prakt. Det är ju det människohjärta som har varit som en öken. Där ska det blomma och där ska det växa. Man får se på ett nytt sätt på den här förbannade jorden. Men så kan vi undra, varför är vi då inte alltid glada? För det är vi ju inte. Och så kan jag undra, varför gläds jag inte mer över frälsningen då? Den frågan kan vi ställa oss. Jo, det är så mycket annat som tränger sig före. Det som inte är så muntet i den här världen. Kanske dystert eller problematiskt. Paulus, han skriver ju att vi är bedrövade men dock alltid glada. Och nu är det inte en uppsluppen glädje, kan vi säga. Det finns ju mycket av den. Vi läser hos psalmisten att man prisar dig i stillhet i Sion, står det. Och även om det till yttre kan ligga tyngd över oss, så skulle vi gräva fram Guds lov och pris. Fröjd i Herren är er starkhet, läser vi också. Det är styrkan som vi behöver. En sak kan få vår lovsång att tystna, som vi ska nämna. Det är det Paulus skriver om till galaterna, när de vill förtjäna nåden med laggärningar. Så skriver han,
om när han var där och predikade i Galaterbrevet 3:14. Han skriver: trots att min svaga kropp var en prövning för er, visade ni varken förakt eller avsky för mig, utan ni tog emot mig som en Guds ängel, som Kristus Jesus. Vad är nu er lovprisning? Jag kan intyga att ni då hade rivit ut era ögon och gett dem till mig om ni hade kunnat. De lovprisade. Och det var en sån glädje så de kunde rivit ut sina ögon och gett dem till Paulus. Så glada var de för den frälsning de hade funnit. Men så kom det ju laglärare och sa att de måste lägga till någonting. Det var inte nog med det Jesus gjort. De skulle sträva själva också. Och så tystnade lovsången. Vad är nu er lovprisning? De hade ett krav på någonting mer som de skulle göra. Så är det så avgörande att vi lever i nåden alena, i den fria nåden. Alltid lever i den rena fria luft som nådens evangelium ger. Men så kan det ju hända när jag frågar om ni är glada och så är du inte glad. Och så kan det också bli liksom ett krav. Jag är inte glad och det skulle jag vara, så blir jag ju ännu mer bedrövad, för jag lever inte upp till det kravet. Men vi ska inte se det som ett krav. Det är en uppmaning åt oss att se på det som kan göra oss glada. Se vad vi äger i Kristus, mitt i allt annat. Vi ska leva med ett levande hopp, som Petrus skriver. Tänk vilken frälsning. Vi som är Guds barn, vi är verkligen födda på nytt till ett levande hopp. Och Petrus skriver ju: ni är ett konungsligt prästerskap som ska förkunna hans gudomsmakt. Han som kallade er ut av mörkret till sitt underbara ljus. Det evangeliet som ska förkunnas, som har makt att föra människor som saknar härlighet hos Gud från deras mörker och dom och in i Jesu underbara ljus. Det uppdraget Guds barn har här på jorden, att vittna om ljuset. Predika omvändelse och syndernas förlåtelse i Jesu namn, som det står. Och två ting säger då Jesus som följer på det här bland människor. Några kommer till tro och blir frälsta, medan andra lämnas kvar som otroende till dom. Jesus säger ju det. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Det är vad kristna lämnar efter sig på jorden där de predikar Guds evangelium. Följden är att tron för frälsning med sig, men otron för dom med sig. Ordet vi fått från Gud och ger vidare, det är inte en likgiltig sak. Det har betydelse för evigheten. Det för till liv eller till dom. Det är ju Kristi himmelfärdsdag. Och tron på en himlafar, en frälsare, bekänner vi var söndag. Uppstigen till himmelen, sittande på Gud Faders högra sida. Denna himmelsfärden har ju varit till mycket åtlöje genom tiderna. Det är ju så naivt att tro på den. Jesus som far upp genom molnen till himlen, som vi trodde att han satt bland stjärnorna någonstans i universum. Men Jesu himmelsfärd, som åskådliggjordes genom att han togs upp genom molnen, betyder ju inte att han satt sig bakom molnen, men han blev upptagen till himmelen, det vill säga Guds himmel. Han for långt över alla himlar, kan vi säga, eller hur vi ska beskriva det vi inte riktigt kan beskriva. Men vi ber var söndag också i bönen Jesus lärde oss: Fader vår som är i himlen eller himlarna. Och det är ju inte de moln vi ser, eller bortom dem, det är den andliga världen. Och likväl får Jesus upp, och på samma sätt ska han komma tillbaka. Vi väntar honom kommande på himlens skya. Det har behagat Gud att det skulle vara så, som en bild av den höghet som Guds himmel har över denna jord. När synden var försonad och döden besegrad, livet återvunnet av Kristus, då reste han hem, kan vi säga. Som vi kan resa hem när vi har gjort ett arbete färdigt. Han reser hem som segherren färdig.
med den del av frälsningsverket han skulle göra här på jorden. Och nu var det också lite tragiskt med den här himmelsfärden som vi hörde. Ja, inte med den egentligen, men med människorna som var med. När människorna såg Jesus så trodde en del, men somliga tvivlade. Hur kunde de tvivla när de såg den uppståndne med sina egna ögon? Då förstår vi att det här har inte bara med förståndet att göra. Det var inte ens lättare att tro den gången. Man kunde tvivla med beviset precis framför ögonen. För otro, det är ett tillstånd i hjärtat, och det kan man ha kvar. Hur och var man än ser med sina jordiska ögon. Det ser vi ju på fariseerna, gång efter gång på Jesu tid och i vår tid. Tror de inte på Moses och profeterna, kommer de inte heller att tro om någon uppstår från de döda. Det får ju den rike mannen höra i dödsriket. Och så förstår vi. Det var inte lättare att tro för dem än det är för oss. När man kan se Jesus uppstånden framför ögonen och ändå tvivla. Så sätter sig Jesus på Guds högra sida i himlen. Den högra sidan, det är maktens sida. Och så kan han säga, mig är given all makt i himmel och på jord. Gå för den skull ut och gör alla folk till mina lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag med alla dagar in till tidens slut. Det betyder ju att när vi slår upp ögonen på morgonen så kan vi var dag börja med att säga, tack Jesus att du är med mig idag. För det har han ju lovat. Det är det första vi kan säga när vi vaknar. Och lär dem, och här kan vi särskilt tänka på föräldraransvaret. Naturligtvis lära barnen Guds ord, berätta om Jesus. Men inte bara lära dem Guds ord, utan också lära dem att det finns gränser. Att deras handlingar får följder. Visa att det finns en föräldravilja som är orolig som Guds vilja. Oavsett hur högt man skriker. Förstår ni? Föräldrarna ska vara i Guds ställe, kan vi säga på ett sätt. Gud kompromissar inte med sina bud. Det ska då inte heller föräldrarna göra med sina bud. Föräldrarna ska lära barnen om Gud på det sättet i handling. Att det finns något fast. Att det finns gränser som inte man kan rubba om man tjatar eller skriker. Som det är förödande när man går över. Varför skulle barnen annars när de växer upp ta Guds bud på allvar? Om de inte har behövt ta föräldrarnas bud på allvar. Så kan man genom uppfostran göra det svårt för barnen att bli frälsta. Ja, vi kunde fortsätta länge med vad man ska lära. Jesus sitter alltså på Guds högra sida. Det var en liten pojke som alltid tänkt sig det så att himlen var som en stor herrgård med ett stort fint rum. Och där var två guldstolar i rummet. I den ene satt Gud och den andra var tom. Men så en dag kom Jesus och satte sig i den tomma stolen på högra sidan av Gud. Ja, den högra sidan är ju då som sagt maktens sida. Det är Guds förmåga att nå allt och att kunna allt. Det är allmaktens arm. Den som gjorde att han kunde skapa. Säga ett ord och så stod det där. Han kunde bara säga var det ljus. Och så vattenljus. Och det är också han som med ett pust, som när vi blåser ut ett ljus, kan släcka allt när han vill det. Det är makten hos Gud som är inte bunden av tid och rum. Det är makten som håller i nyckeln till döden och helvetet. Som når allt och kan allt. Bibeln har många beskrivningar om denna Guds högra hand. Psalmisten säger, min själ hänger fast vid dig. Din högra hand håller mig uppe. Och i andra Mosebok, din högra hand, Herre, du helig och starke. Din högra hand, Herre, krossar fienden. Vi kunde fortsätta att läsa länge om den. Herrens högra hand är det som har all makt, som styr allt
och hålla allt uppe. Vi vet att när Stefanus skulle stenas så ropade han ju: jag ser himlarna öppna och människostånen står på Guds högra sida. På Guds högra sida står Jesus. Och så kan han säga: jag har fått all makt i himmel och på jord. Och vi skulle komma ihåg det. Han sa all makt. Har han all makt, då har han också äganderätten till alla ting. Han har köpt oss åt Gud med sitt blod. Och det han har köpt, det äger han. Han är människosonen, han är vår bror. Och han är segerhjälten som har makten, som bär allt med sitt ord. Allt som rör oss måste gå igenom honom. Och han har både förmåga och hjärtelag att ordna allt till det bästa för oss. Det är stort att vi har fått en av våra egna på en sån plats, med enväldig makt både i himmel och på jord. Att vi får ha vår bror där. Med hans hjälp skulle vi då också ha gott hopp om att nå målet. Jesus, han är i himlen inför Guds åsyn för vår skull. Och det innebär mycket mer. Om vi vänder tillbaka till det gamla förbundet och ser lite på överste prästen när han går in i helgedomen för att vara en medlare mellan Gud och människor. Det gamla förbundet, som ju mycket är en förebild till det nya. Allt med offer och hus och prästkläder pekar fram mot Kristus och har någonting att säga om honom. Det är det handlar om. Och det är ju nästan dråpligt med prästkläder i nya förbundet, där allt är uppfyllt som kläderna förebildar. Allt det där är fullbordat. Det är överspelat. Paulus skriver ju att ni är, eller Petrus, ni är ett heligt prästerskap. De kristna är ett heligt prästerskap. Hur då? Jo, de är iförda Kristi rättfärdighetskläder. Det är som en präst sa när han knäppte på sig prästkragen. Kläderna är det som gör prästen. Det var sant i det gamla testamentet. Det stryks under igen och igen i Moseböckerna att överste prästen inte utan heliga kläder kunde gå in i det allra heligaste och stiga fram inför Gud. Rätten att stå inför Gud låg inte i personen, att han var vald eller smord eller vad han var. Rätten låg i kläderna. Gick någon fram inför Gud i helgedomen utan heliga kläder, så dog han. Om detta står det: så ska Aron vara klädd när han går in i helgedomen. Han ska klä sig i en vigd linklädnad. Han ska ha underkläder av lin närmast kroppen och ett linbälte om livet. Och ha en mössa av lin på huvudet. Och vi ser vidare att utanpå detta skulle han ha som en mässhake av guld och purpur. Den var sammansatt på axlarna med axelband. Och på de banden var det två onyxstenar. Och där var ingraverat namnen på Jakobs 12 söner. Så skulle han ha en bröstsköld med dyrbara stenar. 4 rader med 3 var rad. De var insatta i tvinnat guld. Och på dem stod Israels stammar ingraverade. Som namnet på en signetring, kan vi säga. När så Aron går in i helgedomen och framför Herrens åsyn, så bär han namnet på Israels stammar in till sitt hjärta. Så Herren alltid ska komma ihåg dem. Så låg Israels stammar på axlarna och hjärtat hos översteprästen när han gick in i helgedomen inför Guds åsyn. Han skulle bära dem in vid sitt hjärta, så Herren alltid skulle komma ihåg dem. Det är ju en bild på Kristus och det nya förbundet och Guds folk. Som namnet på Israels stammar var ingraverat i ädelstenar på axlarna och på bröstskölden till översteprästen, är Guds folk lagda på axlarna och på hjärtat hos den stora överste prästen. Det är Jesus som bär dem. Och där ligger vi som dyrbara ädelstenar med våra namn ingraverade. Och så är han nu i himlen och står inför Guds åsyn för vår skull. Men Jesus, han är mer än överste prästen. Överste prästen var ju bara en förebild. Jesus bär också märken efter spikarna. Han har skrivit oss i sina händer och sin sida. Och så står han där inför Gud.
Och därifrån ser Gud sitt folk. Och därifrån kommer han ihåg oss. Därifrån ser han oss som om vi aldrig hade syndat. Vi står ostraffliga inför honom. En annan bär oss. Vår synd är sonad, den är betald. Och han står inför Gud som en ständig påminnelse om vad han har gjort. Det är så stort och så tröstefullt att vi skulle fylla hela jorden med lovsång till hans ära. Ludvig Hope berättar ju om hur barnen ligger på föräldrarnas hjärta och i deras hjärta. Så länge det finns en modersnatur ligger barnet i mors hjärta, säger han. Och så har han ett minne om detta från när han var liten. Han hade ju en mor som fick sträva och slita för sina barn. Det var svårt för henne att någon gång komma hemifrån från arbete och barn så hon kunde få någon omväxling. Men en och annan gång kunde de ordna så hon kunde slita sig lös och följa med till kyrkan. Men vägen var lång och besvärlig. De skulle över fjorden. Vinden kunde ligga emot och de fick ta sig fram längs stranden. Och när det tog mer tid än vanligt att komma hem kunde mor ha det ont i båten, säger han. Hon oroade sig för barnet hemma. Och i sådana stunder hände det att mor sa: nu gråter barnet, nu vill det ha mat. Och jag log, jag kunde ibland göra lite när av henne. Hur kunde hon veta att barnet grät hemma? Men hon svarade bara: och det begriper du inte. Och hur det nu var eller inte var, när vi kom hem och frågade om barnet grät då och då, så kunde de berätta att det var så. Mor tog aldrig fel, vad jag kan minnas, säger han. Så starkt kan ett barn leva i mors hjärta, så hon på långt håll kan känna på sig när barnet gråter och är hungrig. Och så säger Jesaja: kan en mor glömma sitt lilla barn, att förbarma sig över sin livsfrukt? Och även om hon skulle glömma, så glömmer jag inte dig. Vi skulle komma ihåg det. Vi är aldrig glömda av Gud. Inte i någon situation. Inte när vi är glada. Inte när vi är ledsna. Inte när vi har misslyckats. Inte när vi har gjort något dumt. Skulle jag glömma dig? Nej. Kan det hjälpa oss att tro det undret att vi ligger i Guds hjärta, i Jesu Kristi hjärta? Mer än ett barn kan ligga i sin mors hjärta. Att vi är älskade av honom utan gräns. Att vi står fram inför Guds åsyn rena, heliga och fullkomliga. Ju mer den här sanningen kunde lysa fram för oss och vi kunde gripa den i tro, så skulle vi uppleva mycket större glädje och kraft i vår kristendom. Vi har en bror vid Guds sida som bär vårt namn. Vi har den som har burit vår synd på Guds högra sida. Det må vara en stor dag när vi ska se detta, när det uppenbaras på vår himmelsfärdsdag, när vi får gå in i livets helgedom. Lärjungarna, de stod ju förstås och såg upp mot himlen. Då stod två änglar hos dem och frågade: varför står ni och ser upp mot himlen? Den är Jesus som har blivit upptagen från er till himlen. Han ska komma igen på samma sätt som ni sett honom och fara upp till himlen. Det väntar ju vi på. Men vi ska nog inte heller stå och se upp mot himlen. Husbonden väntar ju att hans tjänare ska vara verksamma. Och det är också det som är sättet att hålla sig vaken. Att vänta. Är vi sysslolösa så somnar vi så lätt. Snart ska han komma. Ja, kom, Herre Jesus. Och den som har Jesus, han har ju allt. Den som har sonen har allt. Skulle Gud inte ge oss allt med honom? Det var ju någon som berättade från Amerika. Det var en man och hans son som samlade på konstverk. Dyra, fina tavlor. De fick stora värden till slut. Men det var under Vietnamkriget och sonen blev inkallad, fick åka till Vietnam. Och där blev en kamrat till honom sårad. De var tre stycken som hjälptes åt att
bära den här sårade kamraten till sjukvården. Men under tiden så blev den här konstsamlarens son träffad och dog. Och det gick ju ett sorgebud hem, och den här mannen, han blev ju ganska sorgsen, för det var hans enda son. Nu hade han ingen son längre. Så när kriget var slut så kom det en ung man till honom med en tavla. Det var han som hade blivit räddad av den här mannens son. Och så hade han målat en tavla av den här sonen. Han ville minnas honom, och så ville han ge den tavlan till hans far. Fadern såg ju med detsamma att det var ingen tavla som hade något konstnärligt värde det här. Men han var ändå glad att han fick den som en påminnelse om att hans son hade räddat livet på en annan. Och han hängde upp den på den främsta platsen bland sina konstverk. De här konstverken var ju öppet för många att titta på, och många förvånades över att den här tavlan hängde på den bästa platsen, men ingen frågade. Så småningom dog ju naturligtvis den här mannen, och så han hade inga arvingar. Han hade skrivit ett testamente. Allt skulle säljas. Och så utlyste man auktion. Det kom ju människor från hela världen för att köpa fin konst. Plånböckerna fulla. Och det första konstverk som skulle säljas, det var den här tavlan på mannens son. Det var ingen som ville köpa den. Den hade ju inget värde. Roparna stod där och väntade. Han fick inget bud. Till slut så gav trädgårdsmästaren ett bud. Han hade tyckt om den här sonen. Och så fick han tavlan. Och så sa auktionsförrättaren: då får jag tacka för visat intresse. Så auktionen är över. Lycklig resa hem. Och så protesterade ju folket. Auktionen har ju inte börjat. Jo. Så läste han upp testamentet. Den som köpte tavlan med hans son, han skulle få allt. Alla konstverk. All egendom han hade. Den som har sonen, han har livet. Han har allt. Låt oss be. Ja, så tackar vi för det, Jesus. Har vi dig så har vi allt. Så vill inte Fadern neka oss någonting som vi behöver. Vi har allt vi behöver. Även om vi tycker det saknas mycket många gånger, vi som ser så kort. Ja, vi tackar dig, Herre, att du vann allt för oss. Och så kan vi få allt med dig. Amen. Och så sjunger vi sång 103. 103.